Hej och välkommen till Fokus Estonia. Här tar vi upp några av de frågetecken som omgärdar Estonia-katastrofen. Relevanta frågor underbyggda av verifierbara fakta. I det här specialavsnittet ska vi visa att haverikommissionens förklaring till vad som orsakade Estonias förlisning är felaktig och att bogvisiret sprängdes loss från fartyget. Fokus Estonia har låtit göra en photogrammetrisk 3D-skanning av Estonias bogvisir som står på den militära muskelbasen utanför Stockholm. Vi har i det här arbetet genomfört flera besök där vi både med drönare och en 18 meter hög skylift noggrant dokumenterat hela visiret såväl från utsidan som insidan. Vi hade även möjlighet att komma åt och dokumentera visirets bottenplåt trots att den var svår att komma åt alldeles in under taket. Vi har sett och fotograferat saker som ingen haveriutredare på statens haverikommission har sett. Saker som endast en handfull utredare i Finland såg 1994. Och det här är bilder som förändrar allt. Enligt haveriutredningen slog flera stora vågor sönder samtliga lås som höll visiret på plats. Visiret hoppade på det här viset mot förpiksdäck innan det lossnade, rallade fram, drog upp ombordkörningsrampen, vatten kom in och fartyget sjönk. I haveriutredningens rapport står det att visirets bottenplåt som slog mot förpiksdäcket är hårt slagen och intryckt ungefär 50 cm. Men vad vi ser när vi kommer upp i skyliften är något helt annat. Vi ska visa på den stora skärmväggen här borta. Det är alltså den här delen av visiret som vi nu ser på bilden, visirets bottenplåt. Och tvärt emot vad haverikommissionen påstår saknas det helt kontaktmärken efter kraftiga mekaniska slag. Istället ser man endast mjuka, plastiska, mycket kraftiga deformationer där visirets bottenplatta tryckts in 70 cm. Det mest anmärkningsvärda är att haverikommissionen inte med ett ord nämner att hela visirets bottenplatta också slitit sönder och tryckts bakåt närmare en meter. Och det med en sån våldsam kraft och hastighet att det flera centimeter tjocka stålgodset har slitits isär. Hela den här sidan har slitits loss från kanten. Hela den här sidan har slitits loss från den här kanten. Så här som det blåa fältet visar skulle bottenplattan suttit. Och så här ser den ut nu. Kraften, hastigheten och värmeutvecklingen har varit så enorm att stålplattan som syns här har kalvat över sig själv. Här har också det mesta av färgen försvunnit. Man kan jämföra den här skadan med den stora bucklan på visirets framsida. Det är ett tydligt exempel på en skada orsakad av mekanisk kontakt med något. Här sitter också det mesta av färgen kvar. Titta nu noggrant på bilderna här igen. Det finns inga mekaniska slagmärken från kanterna eller spetsen av förpiksdäcket. Istället syns en mycket kraftig, mjuk intryckning. Skadorna syns ännu tydligare i den fotogrammetriska 3D-modellen som vi låtit göra. Kan du vända? Tack. Frånvaron av mekaniska slag syns ännu tydligare när vi tar bort ytskiktet. Av haverikommissionen sammanlagt 1300 sidor ägnas 4 rader åt denna, den mest omfattande skadan på hela bogvisiret. Vi har konsulterat flera experter, pensionerade haveriutredare som arbetat för statens haverikommission, pensionerade forensiker på NOA, före detta försvarsmaktsanställda, professorer i metallurgi och skeppskonstruktion i både Sverige och utomlands. Och analys och slutsats är entydig. De här skadorna kan omöjligt ha orsakats mekaniskt av att visiret slagit mot förpiksdäcket, som haverikommissionen påstått. Det här är skador som orsakats av en eller flera detonationer. Därmed faller hela haverikommissionens förklaring till varför Estonia förliste. Det är bevisligen något helt annat som har orsakat Estonias undergång med 852 dödsoffer. I Karlskrona finns ett förråd där delar som haverikommissionen i Finland skar loss från Estonias bogvisir finns förvarade. Vilka undersökningar som gjordes av företaget VTT 1994 är konfidentiellt
och ingen från statens haverikommission har undersökt dem. Vi reser därför ner till Karlskrona och går under flera dagar systematiskt igenom allt som ligger huller om buller utan någon förteckning i stora trälådor. Med hjälp av våra bilder från Muskö har vi lyckats identifiera större delen av materialet och hittat var på visiret de suttit. Tre delar är av särskilt intresse då de suttit nära de platser där våra experters analyser pekar på att detonationerna skett. Den här delen till exempel, söndersliten och vriden i både X, Y och Z-axel, uppvisar bara i sig en skadebild som inte kan ha åstadkommits genom slag mot förpicksdäcket. De här delarna vill vi låta undersöka. Efter att ha rådgjort med vår breda referensgrupp som består av såväl pensionerade haveriutredare, pensionerade poliser och tidigare generaldirektören för Riksrevisionsverket får vi rådet att inte lämna in delarna till någon svensk institution. Vi tar dem därför ut ur landet till en av Europas främsta tekniska universitet, NTNU i Norge. Professor i metallurgi, Ida Westerman, konstaterar bara utifrån de bilderna vi visar att den här skadan omöjligt kan ha orsakats av mekaniska slag. Men delarna vi har med oss ska naturligtvis analyseras av specialister med bland annat avancerade elektronmikroskop. Resultaten bekräftar också förändringar i stålet. I den här delen har materialet förskjutits och blivit en halv centimeter tunnare som tunnast och en halv centimeter tjockare som tjockast. Undersökningarna visar att stålet i den här delen har utsatts för temperaturer på 1200 grader. Så även den metallurgiska analysen, som haverikommissionen JAIC påstår att man underlät att göra, visar att något annat än mekaniska slag orsakat skadan på visirets bottenplatta. Om visiret sprängdes loss från Estonia före eller efter förlisningen, det vet vi inte. Våra preliminära bedömningar är att det skedde på havets botten efter att fartyget sjunkit. Men det är endast en preliminär bedömning och den måste utredas och analyseras ytterligare. Det ska också sägas att även om visiret sprängdes loss på ytan så är det i sig inte tillräckligt för att sänka fartyget. Den stora frågan är då, vad orsakade Estonias förlisning? Och finns det någon koppling mellan en militär last ombord och förlisningsorsaken? Mot bakgrund av att den gjorde haveriutredningen på den helt avgörande punkten vad som orsakade Estonias förlisning bevisligen är felaktig, är det omöjligt att med trovärdigheten i behåll hävda att JAIC:s haveriutredning räcker. Det är dags för en ny, oberoende haveriutredning där Sverige, Estland och Finlands ledning är utesluten. Regeringen måste däremot ställa resurser till förfogande för en internationell, oberoende och transparent utredning. Det är nämligen en demokratisk rättsstats skyldighet att bortom varje rimligt tvivel utreda orsakerna till en katastrof som kostat över 800 människor livet, vilket inte har gjorts. Det är först när så sker som liknande förlisningar kan förebyggas. Det är först då som ansvar kan fastställas. Och i förlängningen handlar det här om rikets säkerhet. Om inte medborgarna kan känna tillit till regering och ansvariga myndigheter, ja, då är vi mycket illa ute. Fokus Estonia lämnar därför över den fotogrammetriska 3D-skanning som vi låtit göra och övrigt material till ITSA, International Transport Safety Organization. Sverige och Estlands regeringar bör be ITSA om hjälp med att skapa en ny utredning ledd av annan medlemsstat och be om FN-organet IMO:s assistans. Tycker du att de här förslagen är viktiga och att den här filmen bör spridas, dela den gärna. Du kan också swisha ett bidrag. 100% går till annonsering på sociala medier för att sprida filmen. 0% går till arvoden eller produktion. Såväl redaktion, redaktionsråd, ingenjörer, professorer, jurister, filmare, utredare, åklagare, poliser, universitet och andra som bidrar i Fokus Estonias arbete gör det helt utan ersättning. Ytterligare bakgrundsmaterial till det här avsnittet hittar du på vår hemsida fokusestonia.se.
Följ oss gärna på vår Facebook-sida Fokus Estonia. I kommande avsnitt kommer vi presentera mer material och analyser av skadorna som åstadkoms när bogvisiret sprängdes av. 27 år utan svar på frågorna. Nu tar vi reda på svaren själva.